man tar det. Som ni ser här i demon, då är vi liksom på ett enda skepp. Så här. Stimul heist är ju mission based. Så det är det. Jag hörde, ville du ha en korv? Vill du det? Sitt. Titta. Titta. Oj. Oj. Jo, jag känner lukten. Oj, oj, oj. Sitt. Ligg. Nej, ligg. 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 Mm. Så. Och så. Tass. Så ja. Andra tassen. Nej, upp. Upp. Tass. Nej. Men du gubben. Nu blev det väl lite fel, eller? Så. Sitt. Andra tassen. Där kom andra tassen. Vill du ha den här stora korvbiten nu när mamma inte är hemma? Den är jättestor. Titta. Oj. Oj, oj, oj. Ja. Det lönar sig när mamma inte är hemma, eller hur? Ja. Var det gott? Var det gott? Mm. Hej till mamma. Hej mamma.